Masi. Fler alternativ och lyfter underbart! Kalmar SHAMOUN! Och där... Jansson och så sticker SHAMOUN mot främre stolpen där! Klackar bollen i mål! Nu kan det fyllas på mittplan. Det är många Kalmar-spelare som viftar efter bollen, inte minst Netabay. Omställningen renderar i 2-0! SHAMOUN! Det kommer någonting här. Ja, det är bra. Och det är kvitterat. Det är mål. Det är Noah SHAMOUN, va, som gör det. Inhopparen. Till SHAMOUN som är bollbekväm. Och så går han på skott och det är mål. Han gör sitt fjärde mål för säsongen. Vilken match. Åttonde match från start. Här kommer inlägget. Det är bra skruvad boll det där. Rörigt. Här kommer ett jätteläge och det är mål för hemmalaget. Noah SHAMOUN kan nypa till. Han får... Vad har han gjort nu? Här kommer SHAMOUN. SHAMOUN! Oh, det är 2-0. Det är så vackert. Han curlar in den. De sämsta i matcherna för Kvidings del. Ska se vad man hittar på här i Assyri. Ska man spela fram den och så har man gjort 3-0 på 22 minuter. Ja, man spel. Strandberg. Bra spelat. Ljung. Skickligen mot den. Spelar ut mot SHAMOUN. SHAMOUN skjuter och där är saken klar. Assyriska Turabdin bryter.